Og beinleies vil Stola og Trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparseter Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingene og beinleis. Sendingen som vittjer hva ung og lesende tages vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har akkurat hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte ved romrødt. Velkommen! Yes, velkommen. Og i dag börjar vi att prata sin om olje, og Rikke Mikkelsen han finner ikke funnet på oss, så tog ikke han og samler øyne snakke om det. Etter det var det tjatje, og i det snurte seg om helter atlandene om folketilflytting og folkevøkster. Etter det kommer Jekvann Skåra med studio at jeg tok nytt tilbud lesende i Klaksvøk, og etter togintene kommer Olle Breckman og Sonja Jekvann-støtter at tjekkast om kontutning Margaret Thatcher heie for Bretland. At enda hører vi klommene, og så området er oppe i vikskiftet. Vi tar var etter det en kapping, og kappingen her i det går ut på at de skulle svære spørsmål skulle stedjer oppehaldere få skattefradrag. De kunne svære av SMS og av telefon 5-0-95-95 eller svære av Facebook-søgene til å. Vinneren er derfor vinner taletøy fra Føretele. Men når vi da alvor for gang, så får vi da spille en sang, og det er Mountain Sound of Monsters and Men. So I packed my things and ran far away from all the trouble I had caused with my two hands. Alone we traveled on with nothing but a shadow. We fled far away. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride into the mountain sound. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride. Some hit scars and some hit scratches. It made me wonder about their past. And as I looked around, I began to notice that we were nothing like the rest. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride into the mountain sound. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride. We sleep until the sun goes down. We sleep until the sun goes down. We sleep until the sun goes down. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride into the mountain sound. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride. Hold your horses now until the sun goes down. Through the woods we ride into the mountain sound. Hold your
Ja, det var Mountain Sound of Monsters and Men. Ja, vi da nu finner Hannes Samro inne i Rasarum her beint, og velkommen Hannes. Takk for det. Hvor har vi bitt her kom inn i det? Ja, altså det så Rekve Mikkelsen, han fikk så bra fundar på mitt i rågan, og jeg var beint vi, så jeg skundade mig bara om han at tagga det fyrjan, så jeg var standby. Og det skulle ta så om til Oli Jokon, så nu er det så løs at Rekve var senast, og det er sin så nu den 2 veker siden, det er beint og en kappingaren byrja her. Og minnes rett så Lena Ulla Brackli og sier jeg vil atla vinne til 3 delt, og det er lov som vi får en ånga motstøve, og det er for et gengar strukande. Men vi kvart verleisen en annar til vi hava spalt hver dister. Den fyrre disteren var mot NSOI og Heimavedle. Og det her Jack Ulla var byrja, vi vet unga leikare, hit var gamle rutinere, så gamle var første delsleikare til NSOI. Han er Helge Pedersen, Sonne Pedersen, sånne, som har spalt beste delene før, og jeg halte vi har spurt Arne Disten, så hadde det sammenlagt spalt 1000 Dister av beste linjen i fargen. Og vi var unger, og vi rundet fra dem, det var et problem, men vi fikk bare smal, og det hadde, jeg vet ikke hva det hendte, men det hadde en halva møllega, så var det fra 1-0. Så vi sverre etterpå, og på 1-1, så nå tror vi ville på det, men arbeidsdag så var det 4-1, så det var sånn chillt. Men det var ganske så reality check vi finker. Men det kom i fyrdingen at, så det ikke? Jo, vi gjør en så great comeback. Vi har noen donar leikere som kanskje ikke har, som kanskje hadde talentet til å være yngre, men som annarkvørst valgte skolen framom, etla blivit skatter av vennerne, så ikke kunne satsa 100% på fotboll. Men diktene framvis her, men det har kanskje ikke bare kroppen til det. Her tog jeg alt her, og vi kom så etter, og vi stod det lenka. 5 minutter, eller vi skårer faktisk 5. Så Jan var 4-4, så det kunne jo det var et ordentlig sånn mal-orgy her i Gundadal ta vi spalte. Og det var så 4 distren. Vi var så rent av vant, og sa, hette skulle ikke bedre, det blir til, vi er ikke mans, vi kunne ikke ta på meg så gamle. Og vi spalte så, vi helt der, enn så var gamle, men da vi så møtte på 60, det sørste lærde, da møtte vi opp av de eldre mannen, så det enn så var ikke mans i måned på 60, da var det Jan Petersen og jeg kan si det, Andreas Christian Hansen og alle disse her, og Herbert Lån, da fikk det enn at vi reality check, og vi tappte så sinnsett 3-0. Alright. Det var så kanskje ikke akkurat han drømmer byen som Rekve nå kanskje forutser, eller? Nei, tvers måte, jeg halte vi var kanskje så høy hatten her byrja vi. Løtte kanskje så brakkelig ut til så sendte ikke, etter her vi er i tjokken, og det er som kjenner sin fotball, det minnes sin Liverpool, det er vi da, men da som stitcher så ender man rett atterlig. Ja, han er så øyelig i påstått nå med at Ovo og Underord er eneste gode linje i kappingen, og derfor var det en syngjende finale med til Teiberlin. Og ikke annen en egen chans. Nei, det var, jeg kan si, vi var faktisk samfunnet om det, inntil vi møtte først på NSOI, så fikk vi det så hørte så reality check, og da vi møtte på 60 Jan Petersen og Magna Lætjen, så bare hoa, hette her vi ikke bare. Så da det sagt, så her var vi nægget distretter, og vi var rettelig gav med NSOI, og vi var bare øyla klasseter og fant den første distren. Jeg skal ikke si at det ikke er omøvelig til åkken at spille åkken vi er. Kanskje det så ølene som tid drekker at noe dist. Ja, det kan godt være at nærkere timene har vært det stedet frem om, men vi har lagt støy at det er ikke kveld 4, og det er ikke åren, og vi røyner venner så smivust jøkken vikna. Så jeg trykker ikke til tannparsen, jeg trykker bare til hinnelinjer go, og det som det kan vi spille okkom, vi spiller for stortleggere. Det er ikke det hinnereisende, men det er her var det dikter som spiller ikke mergen til dem. Nå da kom jeg etter det 4 disten, at han hadde det i 18 vi 3 med malen. Feirer av det da? Jeg hadde, vi røynte, men det var så kallt. Det var så jævlig kallt ute. Og mennene, det er alltid trøstet seg kjørt, ja. Så, og at nå, altså, helt ærlig, det er mellom 20 og 24 så hårdt. At man spiller 4 mot hånden som 4 pluss, altså det er matcher som man hever til brakkelig ungdomslig, at det er aldri kvarva sin det, så. Men hvordan så sier jeg kalt noen? Nei, det er alltid mennene reipa av at nå. Så du går og våner kjalt om hespa i Disney kjører Ginger akkurat som Atlan? Ja, vi spiller så at det leier den mot BN4 hjemme klokken 6 til så 18 og Gis og Høyvik spiller mot Ebestreime. Det er nok spennende dister. Vi spiller nå,
Och så kan så det alltid det har vi ska så vidare nu för ske kan det är vant till att vara ont till andest där vi där bidde och ni hela ena för när det tvärförna. Så det är mer skirater, men det kan lugga sig att gentna Jokon spaldi jar. Gently Jokon. Mot Gisa se minska det Gisa Lea. Och det är spalt 0-0. Och det har varit faktiskt nog stort över vitla så att gentna spela och jag var inte skeptisk börjar vi. Men här var det ord den lugga va. Det har varit och visst nu har vi möjligheten till att vi vänjer ju månader från Nutch till Tutcho och Mikta från Nutch till Tutcho. Så öll välkommen. Alltså jenter och dranger öll välkommen. Det här är center som och jag följer i Danmark, Berry Färjon. Och vi har samma koncept och samma sammanhåll och till för öll och en och kvar som har spelat fotboll till bär med upp månader eller Mikta från Nutch till Tutcho. Det är spännande på några månader. Slätsig. Super, Hannes. Jag vill säga tack för det och inte att du går ett nu. Ja, tack för det. Arn vi får till chatje för jag kör en sång för att det var en rättliga gammal sånger. Chris Brown featuring Busta Rhymes, We Look At Me Now. I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in. Leg out. Yellow model cheat, yellow bottle sipping, yellow Lamborghini, yellow top missing. Yeah, that shit look like a toupee. I get what you get in 10 years, in 2 days. Ladies love me, I'm on my cool J. If you get what I get, what would you say? She wax it all off, Mr. Miyagi. And them suicide doors, Ari Kari. Look at me now, look at me now, oh. I'm getting paper, look at me now, oh. Look at me now, yeah. Fresh to the off. Little nigga bigger than gorilla cause I'm killing every nigga that can try to be on my shoe. Better cuff your chick if you with it, I can get it and she accidentally slip and fall on my dude. Oops, I said on my dude. I ain't really mean to say on my dude, but since we talking about my dude, all of you here to say hi to it. I'm done. Hell, Breezy, let me show you how to keep the dice rolling when you're doing that thing over there, homie. Let's go! Cause I'm feeling like I'm running and I'm feeling like I gotta get away. Better know that I don't and I won't ever stop. Cause you know I gotta win every day. Go! She really wanna pop me. Go! Just know that you will never flop me. And I know that I gotta be a little cocky. You ain't never gonna stop me. Every time I come in, I gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing and think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna dead it. Then I'm gonna murder everything and anything about a boom, about a bing. I gotta do a lot of things to make it clearer to a couple niggas that I always win, and then I gotta get it again and again and again. And I be doing it to death, and now I move a little foul. I better call a rap, and everybody know my style. I know that I'm the best when it come to doing this. And I be banging on my chest, and I bang in the east, and I banging in the west. And I kinda give you more, and I will never give you less. You will hear it in the street, or you can read it in the press. Do you really wanna know what's next? Let's go. See the way we on it, and we all up in the race. And you know we gotta go now, try to keep up with the pace. And we struggling and hustling to set it and to get it. And we always gotta do it, take it to another place. Gotta taste it, and I gotta grab it. And I gotta cut all through this traffic just to be at the top of the throne. But I know I gotta have it. Have it. Look at me now. Look at me now. Oh. I'm getting paper. Look at me now. Oh, look at me now. Yeah. Fresh to the off, man. From these residents. How y'all doing? I'm Latunche. I'm a nuisance. I go stupid. I go dumb like the Three Stooges. I don't eat sushi. I'm this shit. No, I'm pollution. No substitution. Got a beat that play in movies in my jacuzzi. Poopy juicy. I never give a fuck about a hater. Got money on my radar. Dressed like a skater. Got a big house. Came with an elevator. You niggas ain't eating. Fucking tell a waiter. Marley say shoot him and I say okay. If you want that bullshit, then I'm like Olay. I don't care what you say. So don't even speak. Your girlfriend a freak like Cirque du Soleil. That's word to my flag. And my flag red. I'm out of my head, but I'm out of my mind. From the bottom I climb. You ain't hotter than mine. Nope, not on my time. And I'm not even trying. What's poppin' slime? Nothing 5. And if they trippin', 4 on 5. I ain't got no time to shuck and jive. These niggas this sweet as pumpkin pie. So I can Sprite on a private flight. But I've been tight since God in life. And my pocket's right. And my diamonds white. And my mama's nice. And my dad is dead. You yeah, cause I'm too wild. Been here for a while. I was like, fuck trial. I puts it down. I'm so young money. If you got eyes, look at me now. Look at me now. Look at me now. Hata var läge Look at Me Now, Chris Brown featuring Busta Rhymes. Jeg vil minne av at vi har en SMS-kapping i gang, og spørningen skulle stedje oppgjaldere få skattefradrag. Til kunne svære SMS av 5.095 eller Facebook-søgene til å. Men vi nå kommet til Tjatje. Tjatje i dag kommer å snikle seg om noe heldere atlandene som løktingen lagt fram. Her atlandene at ombøyene fra imenske ungmannafellen som har vannet med gjøres politikere i fremtiden, eller bare lesende i førjen som har AHA for samfunnsfrøyelig vidkjøsson, få muligheten at tjekkast i allmänna rummen.
Och det kommer det att snickva sig om haldaratlarna, folkaflytning och folkavöxer som landstyrsmären vid Vinnemalen Johan Dahl lägger fram frutjadein. Det har länge varit kärkast om hur vi skulle göra för att få folkene att komma åter till förger. Folkatalje i förgen är minskning. Håvas folk i nekvar är flott till och ur förgen det flere virus som gör stövna och det är särskilt översamma. Fraflytning och vantande tillflytning är det största avgången som förger häva i det. Det är i stora mån de unga men särskilt kvinnorna som flyttar borster. Ofta i utbyggnad örndon, men eisne nämna sig ära rönter. Samstundes som nekv ungfär av landet är det ofta som flyttar åter till landet. Borar tuttlägen är nekv minkar och borar avloppe, som är månaden mellan född och dig, är lågt. Här om framtid alders- och kinsbyte i samfunnet så käckla nu, att det är allt att få ung imot till gammel och få kvinnor i borar för en aldre. Här så vi skiften sammanlagt har vissar att folkatalje är minkande. Stövan kräver en amuvisa haldarättland, här allt samfunnet teker avbyrd. Av somret 2012 lägger jaunarflokken ett uppskott till samtyktar för löktinge om att sätta i verk tilltök till att vänta gångna vid fratlidning och minkande folkatalje i förgen. Här som tog löktinge under vi, och brei semja är om att tilltök skulle till för att skapa folkavväxer. Och i oktober 2012 sätter Johan Dahl, landstyrsmären i Vinnemalen, en arbetsbölk att göra en haldarättland om folkavflytning och folkavväxer. Vi skulle vara Lio 1. april 2013. Enda mål vid verkatlan är att få eimers till viruset som har vissar att folkavväxer är stäcköver och göra en haldarättland som kan virka till att följa göras ett land och i fölkje väl till hellre än fra. Uppgången som arbetsbölken har finnit är att göra en haldarättland som fänner om att eimers huvudsorsaker till att inte folkavväxer i förjon, att räfästa kvar öke är det mest tujande för att få folkavväxer i förjon, att skriva en haldarättland vid utötsligen längdtujar och stuttujar åtögon att sätta i versk, att göra ett tillmäle till hur arbeid kan skipas efter att haldarättland är leden landstyren. Det är det gjort. Frutjadein kunde vinnemålare herren haldarättlandna. Arbeidsbölkene kom till den nyrstöva att jag skulle heile 23 åtök till som skulle kosta landet 600 miljoner kronor om vi skulle komma trobeleggande till livs. Om det är rätt eller skräft ska jag inte göra mig glöggan på, men vidare finns 4 ungmannafälle som har en mening om detta. I rasen rummen där har vi Daniel Johansen i ombord Ungfyr Miflasjen, Peter Watthammar i ombord Unga Sambandet, Hannes Paul Jekvansson i ombord Unga Tjovelde och Johan Bäck Huskar i ombord Huxa. Välkommen tid. Tack för det. Vi lever bara inte utan. Första spårningen han gör så. Arbetsbölken melder till att städjer uppehållare får arbetsfradratt och i mesta läge 30 000 kronor. Här som fradratten blir enast given i lönarintöga och inte i RR skattskilda intöga. Är detta rättvist? Hur skulle det kjalda minne i skatt än EU2? Johan, vill du bara ut det här? Ja, jag har alltid till att detta uppskottet som arbetsbölken här melder till detta präkvar till att lönarskatten i förjon är framvis för höver. Och det är alltid är att vi när vi må hitja efter och det är mest till att vi må få lönarskatten ner. Det är sannolikt att några arbetsfamiljer som är harspärrade att det kommer till skattatruste. Så jag har sett det som till att man arbetar fram emot det att vi ska få skattatruste ner ur alla skattastegen. Tack för det. Daniel Johansson för Ungfyr Miflasjen. Jag halt det är alltid gott att ta röna att få skatten ner och det är bara störst tecken på att skatten är för höver än så att man blir lagt över, men jag halt det viskar lutsen snett att röna att göra skattalaktan till en städjer uppehållare till att en familj kan vara spärrt och jag halt man börjar att lägga upp till kanske folk skiljas för det. Hvis jag fick att vita till att jag kunde få 30 000 meira för att skilts från konu och steg skrasa till att bygga hemma, så har jag nog gjort det hvis det inte var för min atronarliga spurning. Så tog jag nog så med motors ner, men jag hade eisen till att nu handlar det en baklingen om att få flere folk att bygga vid förrjön och sådana, och tog jag alltid att det är några andra ting som eisen kunde görs mer än att det här vi har få stage uppehållare. Det är snack om att hacka badnafradratten fra och vi 3 badn. Hur inte bara hacka badnafradratt så att alla kunde få badn och få badnafradratt. Det är alltid. Tack för det, Daniel. Peter? Så tar bara så alltid att helt ungman för samband att detta präkvar att lönarskatten är över och vi håller att det är ett nog så jökengängande tillmäl i Haldar Atlande som är blivit läten Johan Dahl. Så vi stämmer för att för efter en avvusen bolche så håller jag att man skulle minka skatten till alla fjältene och så få hända troblagan till lus. Ja, tack för det, Peter. Hans Paul?
Jo, takk for det. Først og fremst er samtidig Daniel. Sjåen som slår av familien noen, men så eisen tar vi tvei med papen og tvei med mammon. Men nå tar vi om arbeidsfradrott til einsøkning oppgjalderen. Og årsynstille man har valgt at teka teibors ures ned før noe til at den særlig utsetter samfunnsbolker. Einsøkning oppgjaldere er den samfunnsbolkeren som er størst mulighet for å enda i fadrag av voa. Og så ikke eisen at einsøkning oppgjaldere er det som flytter oftast av landet og har ringas ververi. Det som man tåsar om mer, tregerer en uiløve på 20 millioner som sverar til at stegs oppgjaldere i fyrjon maksimum får 30.000 kroner årliga og i arbeidsfradrottet. Men samstundes så vi ser uiløven så kan få det for å flytta og mulig å få enlige oppgjaldere heimater. Og man får 100 enlige oppgjaldere heimater så gjør vi til 500 millioner landskassan innan 20 år. Så etter en stor uiløve og jeg har ikke råd til ikke at for å stola dem. Og annars så er det sant for dem at skattene for høver man skal i flest ødelig for en omgang at gjøre undatøk skattalaun, men det er så adrungande og nøyet mål at det går opp at det er movet strakk inn for at bedre støvende ikke andre oppgjaldere. Takk for Janus. Johan, tog en av vimersing? Ja, jeg halte jeg gjør forskjellige andre vidskifter som vi kunne gjøre for å gjøre omstående og stedet kunne oppbehalde den bedre. Så som det er i det, så er det kommuneskatten ved så at er den sterkere oppbeholdere eller en familie som sammenlagt har en årlig inntøk av 240.000, så får det tilskott til badnansikarplås. Hetta ger til at vi tar noen sosiale skipan her som er sommerføren refser faktisk somme i skatteinntøkken. Vi øren åren hvis du kommer opp om en skatteinntøk av 40.000 skal du opp til å tjene holdt 30.000 mer om året og du begynner å få vinne en kroner træd. Til å si at her er eisende skipene som skulle hitje etter gosse kunne vi gjøre det bedre i hinnom endan og så er vi kunne være vidt til å trykje til at stærker oppbehalder selv vil vidt til å lytte seg selv opp ur fategre døm. Takk for det. Daniel? Så som jeg har skilt nekvausen her, så er det eisen for å få flere bøtten til å være i fargen, og menne til unge til det som vi mangler mest er ungdom. Og her halte jeg til et som er nok så interessant. Jeg var spasereturen i byen ved døtteren kommer, og jeg skulle skifte henne. Jeg kunne ikke skifte døtteren kommer et sted i havnene, utan oppi SMS og en skitt noen på båret her. Vinnene i fargen gjør ikke for at det kan være livlig kjøp av familien, bare at det er i havnen. Og så alltid eisen et annet, Smyrline er en allmänt 8 helt navdøy, eller hvordan snakket jeg så enn er, og det er snakk om at du var nødt til å ha tro i bøtten for at vi skulle halta progressiviteten i bøtten og hvordan land skal vekse. Men ikke tilbud gjør på 2 vaksen og 3 bøtten. Alt gjør på 2 vaksen og 2 bøtten. Samfunnet begynner å innrette seg således at du ikke skal ha mer enn 2 bøtten. Og i bilene er heller ikke plass for det. Og så er det et annet som er øyelig interessant, som de fleste politikerne vender eier vekk fra, til at du får drepa ved 40 bøtten om år, 35-40 bøtten om år, 2 skolaflokker. Og det er helt fantastisk at man ikke tør å ta det opp, da man snakker om å få mer bøtten i førje. Adoptere det hvis det så skal være akkurat. Takk for det. Hannes Ball? Jo, et annet som jeg ikke mer nevner til det, at en steger oppholder så litt av landet i det, til å være mulig 15 folk om 20-30 år. Så etter et helt aksalig potential som vi riskerer å missa. Og annars som tar seg Johan om at jeg lakka skatten, og her vi får bedre omstøvner til stegen oppgjalderen. Her vil jeg vite om hva tjalen helt mela til at brekka skattagrundalegge, til annet vi at innføre alternativa skatter, transaksjonsskatt, til å si at skatter skal køya for man penger ved flotter, og da ser man vi handler vi partabrøm til landet. Og så kjører jeg en omkøreskatt. Det er helt huksa hvordan man får brekka skattarundalegge, og her vi skapa flere inntøk som kunne bedre om inntøkene bedre om mølegene einstykken oppgjalderen, heller enn at færre og skjera veitan, skjera jottaner og karmar og anna for at få lakka skatt. Takk. Petter, du en av vimersing til deg? Ja, vi do kjører suttje hvor man ikke skal takke og få tverflov i en smetje og minke om skatten av lønner. Ta i heldar atlanden tja, vil man ha noen sier beinleis at største foringen, eller en av de største foringen det tja, de leser utananda til tja time skulle komme heimat. Det er simpelthen til at etter skatt, så er så lydig etter. Vi er minke om skatten, og lønner, så sørger du for at beina hetta troblagan borster, samståndes som man fer til leserne kom heimat.
Tack, Johan, du är snälla med mig slata. Ja, nu nämnde jag Hans Paul det vid transaktionsskatten. Det som Hans Paul för att låga som här på till att vi lägger en skatt som är en transaktionsskatt så är det transaktionen som betalar skatten. Det är inte sjönvarsbudget här och det är helt inte bilen inte här som till döms betalar V-skatt och det är sjönvarskällor som betalar kringvarsskatt. Det är bara folk som kommer betala skatt. Så lika mycket gosse till att du röner att bräcka skattegrundläge så för det kommer att till det att du ger en egen skattabyrå och borgaren och i sista ända är snöser steg upp där. Så skatter man ner till är inte att diskutera det här på. Och till är en sannrön till att till lav intöknar det betala mest i kommunskatt. Vi må alltså få kommunskatten ner. Vi vill nödt till att hacka den skattefria bortfradrotten. Så den skattefria bortfradrotten kommer sälja dem lav intöknar till gåar. Och till det här när vi skulle se det in hvis vi inte välja chukla om med sig steg upp där. Hade varit att svär till Hans Paul. Hur några säger det Hans? Ja, är inte beina samt det som man gör via bräcka skattegrundläge, vi har så för någon nämnt med annan transaktionsskatt som döme och ungkurveskatt till det att man fer efter time som har råd att jalta så att det blir mer sammansfast. Kvar gör mest transaktioner till det som flyttar några pengar och det vill ofta människor för det som äger pengar. Och det ser man kvar över störst 22 utlat till det som brukar med stora bilar, stora hus och allt och annat. Så ett par månader är det mer sammanfast på via bräcken grundläge och till en stor strupläge där folk får sig trygg i förrjun och det flyttar dig och det kan vara en underlöst med tantrupläge. Det gäller trygga via bräcken skattegrundläge så att öll kunna rummas. Tack. Jag har hört något stort av vi där. Ja, Lucas säger till nu tar Hans Paul som om till Ruike och till som har råd till alta. Kvar är det och hur skulle vi alla när ta som till vi kunde bara flytta intökna alltså till alltså vi måste gå ut från att det är öllösen samhällen som gör transaktioner om så där mest till att du ska färja handeln och köpa mjölkapatri så är det en transaktion och ta lägger då äsnen skatt då. Jag kan inte ut från att det är inte bara det Ruike som skulle ha mjölk men äsnen där stiger upp i alden. Så utan lika mycket gosset du gör och gosset du lägger sig uppskotten så för det räka kvar den enda borgare så samhällen. Hannes Atlön. Ja, transaktion, det var bara ett döm. Det är snäck annan, bland annat nämnt ungkurskatten och här på en värda näck rättvisare bort ut. Daniel Tor äsnen när vi mer slatar. Ja, lite vimersing. Alltså allt just nu visat här vid det här för hur skatt och att här ständer också man till att skatta bostäder. Jag vet inte om jag ska skilja det som att göra till oknarskatt. Jag har alltid sagt att han där inte att här kommer så tror jag är faulterna för och kommer jag ånga det. Så det är alltid rävligt viktigt att det inte man ser den i Danmark. Alla det är så äsniga för att göra formuskatt som det här var i Danmark. Då är en 200 kronor eller ända någon ska skatta eller kvart. Och så är det att det är vi att man går kan skatta förbruk ångstans. Till dömes bensin, det är snack om gröna orskö och sådana. Du kan lagt V-skatten i våra bensinstein för så att det råknade ut. Ja, det är en kona som ligger, äldre kona som körer en timme om månaden. Att hon ska betala 2000 kronor V-skatt kvartal eller vad det är. Det är halvtid orättfärdigt, så det här är allt också man kan göra. Peter, du har ju sista vimmering? Ja, jag hade vid halta att till självsagt att man ska vicka om skatteintryckna också veckorna. Och vid halta heter kan göra som vi som vi sagt miljöskatter. Och oknarskatter är beinleis skælig. Det som oknarskatter för vissa så vi får flytta förrän in i stora betongblockar och i boer. Vi får att spänna beinen för den äldre som skulle betala skatt, alltså en egen hus, faktiskt leja sin egen hus, alltså liv. Och så hade en för färgpension så skulle betala skatt, alltså en egen hus. Och det är att spänna bein för samfällagsborgarna. Det är farligt. Så vi skulle varva det största fralse som vi äger, nämligen oknarskatt, nämligen husen Jakob, och låta politikerna inte pilla vi hus Jakob. Ja, tack för Peter. Vi får lägga till en största vimmering som jag vet inte och här kunde lägga ett stort svär på om vi inte är färden från att ha särskibaner. Alltså vi har ju showmanna för adrotten inne men är det läge är det lättare med jämstilla öll. Vi börjar vid Hans Paul. Som samfunnsbolkar är så mycket utsätter att det nej att rätta dem med hjälpande hand här med annat de tar stök uppehållande. Det har det så mycket ringt att vi måste tracka till nu och samstundes så är det ett störst växtpotential i förska samhällen och vi får starkt uppehållare hemåt. Det är 500 miljoner som kan få vi bara får 100 starkare uppehållare vid Bottenheim. Det är en rik för pengar. Tack för Johannes. Peter? Kan få spurning om det? Ja, det kan stå. Är vi inte färd från särskipan? Är det lättare om vi börjar jämstället? Nej, självsagt skulle vi inte.
Sjón skal det være så är att de ohäppno eller minne häppno eller socialt utsatta folkene i samfunnet skulle få en hjälpande hånd. Og hvordan det skal gjøres, til nekvims i smadda hjelpa. Ein løsning sånn det at minka om skattetrykk til første av lønner, og hvis det ikke er helt et land, hvis vi bruker henne som utgangspunkt, så nekvar løsner, avhverda løsner til enlige mammer til dømes, allt fra at tilja skipene vi friplass og dagstående, så at det kommer å løse seg at arbeide sin det meira. Så til nekvar hotter man kan gjøre det på. Takk for Peter. Daniel? Sjåvan skal man hjelpe til en endelig mann og endelig foreldrene, og det slett ikke det som vi yngst har sagt her, det bare til at familien må ikke glemmes. Det eisende nekva familier som vi får penger på hvis de kommer hjem. Det ikke bare den sterke oppgjalderen som kommer hjem vi får tjene penger på, som på alt som vi har. Og onkra serskipan vi har nødt til å ha, det er det alltid en samfunn, hvis vi har også sosialt samband. Så det. Takk for det. Og Johan, du eier sørste året. Ja, jeg halde til at vi skulle fokusere på at få skattetryknier. Vi har haft en skatteskipan før som har en 23 fradrotter. Her var det så at du nesten fikk en fradrott om du skiftet underbukser tverfra om dagen. Og det halde vi skulle fære bort fra. Så som det er det, så halde jeg til at vi skulle arbeide fram med måter å få skattetryknier. Det ber ikke alltid til at vi dreger fortsatt årsaker allmannapolitikk inn i skattepolitikk. Det har vi det andre allmannarad til. Og det har alltid funnet til at vi arbeider fram med måter til at vi får skattetryknier, og vi arbeider fram med måter en flere skatteside. Takk for tid. Nå hadde vi så kjærlig for det, og jeg vil enda for minne av at vi har til kunne selv lusterne kunne slippe svære på hendet spørningen om stedjer oppgjaldere skulle få skattefradrag. Til kunne svære sms av telefon 5-0-95-95 etter skrive Facebook så inn i kjøo. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparsetter følger. Veist du at tøyn lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til tøyn og tøyne vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. Og til fremme for leseromkurve i følgen.
reason I hold on. Ooh, 'cause I need this hole gone. Funny, you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. 'Cause when you never see the light, it's hard to know which one of us is caving. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me out the way. I want you to stay. Og i dag har vi finnet Jekvann Skåra heim og i Hotni ur Klaksvøk. Velkommen, Jekvann. Ja, takk for det. Jeg vet ikke om det er ikke munnen og fotland her, men det er ikke som at det Klaksvøk munnen er fremst, det kommer til å være tilbud til lesende. Jeg vet at for noen år siden, eller for noen måneder siden, samtykte tid, jeg vet at stod til lesende som skriver og et kvørst vi har i Klaksvøk kommune gjør. Hva innebærer det, og hvordan blir det til? Ja, det er sånn at vi har valgt her at vi skulle lette oss etter at gjøre omstående til de lesende så gøy som gjør lest. Begge for de lesende som leser her i kommunene og som ikke leser i Klaksvik, men ikke minst også en som leser ærestans. Om det leser Danmark eller Åttalanda, er man på en eller annen måte for kontaktes. Og tror aldri vi at Gjena Kipan, her skal vi si at vi ikke leder oss opp som kommune, og bjør tøymen er skriva antal bacheloroppgave eller kandidatoppgave om vi skifter så kommunen dagliga hever eller handfer. Så det som vi yngste vidt, vi tenker til at vi finner et tilknyttet til det lesende, og tror helt vi det er naturligt at hvis de skriver oppgaver om vi skifter ikke okkon, så skulle det østene få til alt betalt som det koster å fyres til fra først. Så det skal være oppgaver som de skriver altså, i samband med skolen? Ja, det er sånn at de som leser B-kandidat og bachelor skulle gjøre en høysoppgave, og vanligvis er det ofte vært til som jeg skiljer, at de har skrivet en oppgave ut fra antall dansk og nyskiften, eller kanskje fiktive nyskiften. Og det er alltid ikke ordentlig at det er godt nok. Jeg har alltid kurset at de skulle ha muligheten til å skrive om følger, og ikke minst om sin egne kommune, hvis det ikke er det. Og vi har imiske problemstillinger som vi mangler for lyster i kommunen. Og det har alltid det gilt for oss ikke nøysen. Jeg får noe godt beskjur ved at vi bruker forløkker som de har lyst til øyne jeg får gjørs noe til en vidskiften, eller få gjørs noen oppgaver av en vidskiften som vi har. Vånar du at dette er vi til å få det å flytte hjemme til Klakskar etter lesene? Ja, det er så... Det har vi ikke automater, og vi vil bare til at vi får kostnadsverende godt samskifte til deg, og vi vil til at vi får tilknyttet til deg, og også til at de får tilknyttet til byen. Så sånn det vil vi til at det er Østskolen Klaksvik, og vi hadde øyne for å velge å komme hjemme til førje. Men hva innebærer stoler der? Det er fortsatt stol, eller? Ja, det som er timer for under antall bachelor eller kandidat utbygging, eller skal ta til en prekve, så om man skal skrives oppgavene, så har man kanskje også tørre å være sted og ta oppgaven bryr. Det er i Førjen eller Klaksvik. Og også tar kanskje ta den løymet enten av oppgavene for å samle opp. Og det er jo sånn at utrørsel viser flere utrørsel, og det er utrørsler som vi fysisk siste bekka. Så de slipper hjem til Førjen til å skrive? Ja, det er faktisk det som ligger ute, og så får de... Jeg hadde selv noe spennende evner også som de kunne skrive oppgave ut fra. Hva er det finnes det hoskott fra? Ja, det er... Ja, hva finnes det hoskott fra? Altså, vi gjør det i 2012 en vakseratland til kommunene, og vi tog arbeid noen kanner vidt og tog seg vi mer enn 200 folk. Og at han har vidt at det tog seg og snakket, og det finnes ikke hoskott av båret, så ble det en atlan gjørt på 7 ødelen ting og ødelen hoskott som kom fra 200 folk. Da snakket vi da også vi lesende i Danmark, og lesende i Førjen.
vi tar seg vi vinnerløy og mettan og sosial og ta finner det greia fætan og hetta det en tarv til at begge som lesande av CPS jeg hadde til fyllet et samvinna og også lesande innenfor Grøynar Danmark de ikke at skriva om virkjøfter fargen men de har ikke sammålet faktisk i det tror jeg kanskje at vi her på ikke dårlig å være lett opp og tror jeg ikke vi det genka fremst og ikke gjerne til at vi åpner opp i kommunen. Hva visjoner har det så for klassiska kommunen i fremtiden? Ja, vi er ikke framaldande at vi skulle være fremst for til utbygging og framaldande være fremst til å veite tøymen som per æresans og verande borgerne i kommunen som under utbygging og gjør tjeneste. Og vi vil nok til at hei får godt forhold til åkken så løsner at vi framaldande for å hava folkavøkster i Klagsvik. Ja, nu när du folkavöxter, alla dit kanske göra några läsare i bor eller i bor som helst som är billigare byggvåg. Och istället man ska vara lån och köpa sig hus och i bor på en av. Ja, det här vi och det alla vi det göra. Här är det så att vi har sett en bulk nyer som har arbetat första av Arne Fjör och ska nu för under våra arbete att verkskaplandet. Och till nämligen heter att få just några läsare på Klagsvik. Och här är vi då spännande på att tarveren större läsare på Klagsvik. Så till några som vi arbetar vi och hoppas vi att få långt att det här själva köpt. Så du antar det var very legend? Ja, det tycker jag har säkert. Här är sätter böcker här i forskvinnan i Bölsen till Elspeth Mercedes Gunnarsdotter. Och till i Bölsen är att man lyckas som nu röna finna fram till hur man gör det här bästa något. Right. Jag tar jag som om att det har står Atlander in. Jag har fått att du ska alltid avduka en annan tjänst som du får veta till läsande i Klagsvik kommun. Vad spännande är det som du alltid avduka? Ja, vi tar varit första avtale i Klagsvik kommun i 4. Här vi har Lucas som köpt några eller just en avtal om några läsarkost. Och vanligt är det så är att hvis man är yngst till läsarkostet ett okorsen döter så har det kostat kvar närmare 100 kronor. Men vi tar just så är att vi har inte att bjöa ötlån minusgrund namngång i Klagsvik kommun ett oköpt läsarkost. Och heter läsarkost det ger så några ätgångter. Vakten så skiver til 400 sosialen og forlaga mennan tiltøkken, belis og skøy og frilæsere og forskjellsåret. Og så øysen så kunne de kjøpe bøker som er relevante for å ta utbygging for en månedlig lakre pris enn det som man annars kjenner. Og det er alltid vidt er viktig at vi lykkes som genga fremst øysen her på en. Så løsner at okkar ungdommer også er mer penger til andre ting enn bare kjøpe bøker for det synes jeg av lese penger som de får med det er utlesende. Så vi har samtidig til at vi skulle gjøre så disse kors til alt de som gikk av Vinnerskole Klagsvik og kjøps. Og så får det altså avslutter av Øtlandtjenester også? Ja, så er det flere tjenester og det er så flere avtaler og handler som gjør imisk tilpå som tillesande och tack om det så bruk och visa det kostar så där snarare att jag kan ju nuschla som tillbond som annars inte hade finnit visst det inte hade haft ett kost. Hade det varit spännande. Jag finns ju där gå etne och våna att flytta fly hem till Klagsvik. Ja, det var väl ni hösten så jag hade ju så en öl av vet sändning som det här var och jag hade att det är så gott för det läser om kurs som är i förrän att det liksom det gjort. Tack för det och tack för att du dumte att låta. Så tack. Nu får vi till sangen One Way or Another, Chop Blondie. I'm gonna get you,
ya, I'm gonna meet ya, I'll meet ya. I will drive past your house, and if the lights are all down, I'll see who's around. One way or another, I'm gonna find ya, I'm gonna get ya, get ya, get ya, get you. One way or another, I'm gonna win ya, I'll get ya, I'll get ya. One way or another, I'm gonna see ya, I'm gonna meet ya, meet ya, meet ya, meet ya. One day, maybe next week, I'm gonna meet ya, I'll meet ya. And if the lights are all out, I'll follow your bus downtown, see who's hanging out. One way or another, I'm gonna lose ya, I'm gonna give you the slip, or slip on the hip or another, I'm gonna lose ya, I'm gonna trick ya, I'll trick ya. One way or another, I'm gonna lose ya, I'm gonna trick ya, trick ya, trick ya, trick ya. One way or another, I'm gonna lose ya, I'm gonna give you the slip. I walk down the mall, stand over by the wall where I can see it all, find out who you're gonna lead to the supermarket, check out some specials and rap you get lost in the crowd. One way or another, I'm gonna get you like I said you all, find out who you're gonna lead to. One way or another, I'm gonna get you like I said you all, find out who you're gonna lead to. One way or another, I'm gonna get you like I said you all, find out who you're gonna lead to. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparsetter Førja.